Sista svenska vloggen då, skulle jag vilja säga, kalla det. Som blir serbiska, va? Ja, serbiska. Hello guys! Välkommen till en liten video här mitt emellan alla andra videos. Det här kommer förmodligen bli min sista svenska video. Jag har tänkt funderat på vilken målgrupp jag faktiskt vill dras eller ta mig till. Eller vart jag vill liksom komma i livet. Och när jag tänker på mina mål och vart jag är i livet längre fram, så ser inte jag mig själv bo i Sverige eller ha runt om mig. Så då känns det typ onödigt att ha en bygga en svensk grupp av folk som gillar det jag gör, vidga ut till andra språk, som då engelska. Det är väl tanken. Idag så händer lite roliga grejer. Vi ska till Göteborg, som ni får hänga med på, mig och Pontus. Resevlogg, 5 timmar i bilen med mig och Dulla. Kamikaos. Vad gör jag just nu? Business. Business-wise, liten update. Vi har ungefär, typ på samma som förra videon. Så nu i januari, det är 27 december när jag spelar in den här videon. Nu i januari så har vi som sagt lite nya samarbeten som kommer in. Testperioder och ja, nu är det svårt att ligga till. Ska även börja göra lite betalda annonser för oss själva, vilket vi inte har gjort på nu snart sen i somras. Jag tror vi hade ju annonserna ute typ en vecka. Fick några leads, ringde dem, slutade inte med att vi signade dem för att vi kunde liksom ingenting då. Men nu när vi ändå har koll på vad vi gör, så känner vi att det är dags att skala. Finally. För nu just nu är det så här, vissa veckor gör vi liksom ingenting typ, och sen vissa veckor gör vi mycket. En bok som jag har, okay guys, you gotta read The Daily Stoic, Ryan Holiday och Stephen Hanselman. Det är 366 Meditations on Wisdom, Perseverance and the Art of Living. Jag läser en sida per dag. Jag verkligen går in djupt på just den sidan. Jag har läst till 27 nu då, januari, vilket inte stämmer om den 27 december. Och så läser jag typ om dem. Typ som idag så läste jag till 7 från första igen. Bara för att liksom påminna mig själv om allting. Jag tänker just filosoferna, Seneca, Epictetus, alla de där är väldigt intressant. Och jag har även köpt såna här ljus, typ 30 minuter till 45 minuters ljus, som istället för att ta en time på telefonen så sätter jag upp ett ljus. Lite nice. Så jag kan liksom ha 30 minuter task, jag ska göra det här i 30 minuter. Jag väntar tills det har brunnit ner och då vet jag att jag kan göra någonting annat. Så lite så ligger det till just nu. Och som sagt, det är snart nytt år. Så ni som kollar på det här, se över vad ni har att reflektera på. Vad som har hänt under 2023. Vilka lärdomar ni har tagit och vad ni inte vill upprepa till exempel. Jätteviktigt, någonting jag kommer göra de här senaste dagarna. Spenderar lite timmar med mig själv bara. Jag har även lärt mig mer inom typ så beräkningar. Egentligen så behöver jag inte lära mig något sånt just nu. Men jag tycker det är väldigt intressant eftersom jag gillar Alex Hormozy. Det är att med alla de här metricsen man ska hålla koll på när man typ räknar ut om ett företag är lönsamt eller inte. Som lifetime gross profit, sen CAC, CAC, vilket är customer acquisition cost. Vad det kostar för att få en kund gentemot lifetime gross profit, så vad man tjänar på kunden. Hur mycket vi tjänar i vinst från varje person som vi signar eller som köper våra produkter eller tjänst. Delat med hur mycket det kostar att få personen att köpa våra tjänster. Så att man köper uppmärksamhet, vilket då är Facebook ads eller Instagram ads eller YouTube ads. Man köper eyeballs. Och alla vinster från företaget är lifetime gross profit hos CAC. Och det man vill göra är att spendera till exempel en och få två tillbaka. Men man vill alltid vara över tre, tror jag. 3-1, 3-1, 5-1 är ju bäst. För då, om du lägger in en krona så får du 5 kronor tillbaka. Money printing machine, det är det man vill uppnå. Getting clear on what your lifetime gross profit and customer acquisition cost is core to growing anything. Tjänstebaserat företag, hur många månader stannar till exempel kunden? Vilket då är churn, kundbortfall. Man ska då räkna, om du tar dag 1, så beginning of the month, vi säger 1 januari till 30, eller slutet på månaden då, till 1 januari till 1 februari. 30 dagar. Då räknar vi ut, hur många kunder har vi av dag 1? Okej, vi har 100 kunder. I slutet på månaden, 30 dagar senare, då har vi 90 kunder. Om du vet att du har 10% churn, vilket då är, så du tappar 10 kunder på 30 dagar. Så då tar du 1 delat på 10%, vilket då är churnen, kundbortfallet, och då blir det 10 månader i genomsnitt. Och det här tycker jag också är nice. Typ, när vi ska börja anställa folk, så det är väldigt bra att jag lärt mig det här nu, men till exempel om vi har en kund genererar 10 000 kronor i månaden till oss. Vi har en anställd som kostar oss 40 000 kronor i månaden. Och då tänker man där, okej, 10 000, 40 000. Slår inte ihop ganska så bra egentligen. Men om varje anställd kan hålla 10 kunder, tyder det att varje anställd håller i cirka, 100 000 kronor i månaden.
Så vad är då våran gross margin? Har du bara 100 000 minus 40 000 kronor, vilket då är lönen på den anställda, vilket slutar med 60 000 kronor i gross profit. Alltså 60% gross margin. Och för att räkna ut vad varje kund kostar, så tar vi ihop lifetime och GP, gross profit, vilket då är vi lifetime gross profit. Och vi vet att kunden stannar i genomsnitt 10 månader. Tar vi 60 000 kronor delat på 10, vilket då är 6 000 kronor i månaden på varje kund. Och man får inte glömma heller att CAC, alltså customer acquisition cost, inte bara är kostnaden i till exempel annonser. Det är även arbetet som läggs ner. Tänk om man fick lära sig här i skolan. Då hade man varit geni nu. Det är sån här matte man ska ha lärt sig. Jag var liksom sämst på matte. Men apparently this is much fun and easy to learn. Instagram just nu. Jag håller det på lite på is. Eftersom jag vet inte om jag vill fortsätta på svenska eller på engelska. Jävligt sugen på att köpa engelska. Men ja, vi får se. Vi får se. Det är någonting jag kommer reflektera över. Om vad jag faktiskt vill här i livet. För jag tänker när jag ser tillbaka och kollar typ så här PewDiePie och alla dem. De börjar ju på engelska. Och det känns liksom mest logiskt också för mig. Egentligen eftersom jag inte kommer bo kvar i Sverige tror jag heller. Det blir antingen Tokyo, Los Angeles tror jag. Los Angeles lockar väldigt mycket. Jag har packat lite som ni ser där bakom. Och vi ska snart. Det ser ut som att Pontus även vloggar. Vilket kan bli lite knas. Men it is what it is. Jag ska väl bara packa med lite grejer. Man är både filmer och cameraman, så blir det lite svårt med att liksom, det blir lite svårt för det är mycket att ha med. Hallå? Tja. Hej. Behöver jag ta med mig kameraladdare? Nej, inte kameraladdare. Några kablar då? Nej, nog inga kablar och sånt, men lakan. Lakan? Ja. Stor säng, liten säng? Damn. Regular? Ja, yeah, jag tar med mig från min säng bara. Täcker jag också skit eller? Nej, det behöver inte. Alright, alright. Jag är typ en jävla 10 minuter, ja. Visst, jag har precis packat klart typ. King. Du kan ju ringa om du vill komma upp. Ja, fan. Bra, hej då. Okej. Alright, så jag ska packa klart nu så ses vi lite senare. Det var det. Vad? Följ med på YouTube här. Hej. Säg hej till mina, alla mina hundratusentals följare. Hej allihopa, välkommen. Det är 5 miljoner som kollar på det nu. Hej allihopa, välkommen till en helt ny video. Idag på kanalen ska jag visa er. Idag ska jag visa er våran setup här då. Här har vi Go High Level. Det är vårt system som vi använder oss av. Här har vi lite kunder och så. Det här vi kör våran Outreach. Outreach? Ja. Outreach? Outreach. Väldigt bra system. Man kan ringa, smsa, lägga till tags, ja, notes, tasks. Man kan göra väldigt mycket. Nu kom det någon här också. Ursäkta. Knackar du inte alltså? Bara... kan du bara smyga in på det här? Säg hej! Hej! Får du en bajsajkare? Ja, bara bajsajkare. Just det. Alla mina, alltså, jag sa det till mina nyss. Det är 5 miljoner som kollar ut. Har ni vunnit? 5 miljoner. 5 miljoner människor. Det var en trist lott, ja. 5 miljoner? 5 miljoner. It's crazy. Nej, jag kommer gå sönder. Det är max, det är max 90 kilo. Weight limit. Nej. Right. Where we're heading? Yeah, we're heading to Gothenburg. Alltså, jag är orolig för att åka med dig i 6 timmar. Du behöver inte ha något orolig. En liten monster med mig. All right. All right, guys! Sista svenska vloggen då, skulle jag vilja säga, kalla det. Som blir serbiska, va? Ja, serbiska. Vi är i Uppsala just nu. Yeah. Upplandsbro. Bro, this guy. It's a joker right here. Vi är i Uppsala och vi ska passera Uppsala nu för vi ska åka tvärs över som ni ser. Ja, men lite så här inlandsvägar. Det är 2 minuter långsammare, men det blir nog bra. Sen han ska käka max eller någonting och jag blir någon sallad för mig eller någonting så. Jag kan ju köpa en maxsallad. Ja, men nej, det är haram. De är fulla is. Fulla is. Så, yeah! Så ligger läget ut just nu, vi sitter i bilen bara, så det händer inte så mycket roligt direkt. Right. What's up you guys? En update. Update. Jag filmade i bilen igår. Vart är vi nu? Nu är det dag 2 och vi är framme i Västra Bodarna. Ja. Yeah. Got the charger because I have no battery on the laptop. Ooh. Just det, det är svenska fortfarande. Vi ska få lite jobb gjort här då. Så vi är i Göteborg just nu, Alingsås. Pontus mormor och morfar.
Vi ska fira nyår här. Det kommer vara nice. Svara på lite mail. Skickar ut mail och så vidare. Lite work. Studera lite dynamics. Mer lifetime gross profit som jag sa. Som jag pratade där i början. Även slå på Imans kurs igen. Påminna mig själv om lite grejer. Så ligger läget till idag. Vad mer händer idag, Pontus? Vad mer ska vi göra idag? Ut och gå? Det blir mycket jobb idag antar jag. Vi har inga möten inbokade. Men så är det. Med den här liksom. På intros fick jag till nu på mail. På sales calls. Och även ett sale calls imorgon, så 3 stycken sale calls den här veckan. Vi förmodligen i 3 nya kunder. Access på dem som vi har redan. Vi har 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vi har ungefär 6 stycken demos bokade på januari. 5 stycken på free trial. Och så 3 stycken till nu då. Bag snart alltså. Kusing. Been on that one million a year right away. Vi ska börja dra igång lite B2B-annonser för oss själva, vilket vi inte har gjort på väldigt länge. Tanken blir att köra igång med lite, alltså skriva scripts för annonser då. Jag har spelat in några videos, men inte tillräckligt många. För desto mer vi har, desto mer lönsammare kan det bli eftersom vi kan testa mer. Förmodligen sista svenska videon, eventuellt. Jag ska reflektera kring det. Det var många som ville att jag skulle gå över till engelska på Instagram, så vi får se. Kolla inte alla dem på mina videos heller, men ändå. Det gäller alla mina sociala plattformar på engelska. Ja, men nice, jag vet. Right, så nu sitter vi här på möte med Milan. Ge dem ett säljtips. Vad är ett snabbt säljtips? Ett snabbt säljtips. En snabb med Milan. Ja, vad kan det vara då? Du sa ju nyss en ganska bra. Ja, till exempel det kan vara när du ska diskutera pris med din kund. Så jag fick det här från Alex Hermoso och han sa att man ska säga liksom, man ska förbereda kunden på att det kommer vara dyrt. Så när ni kommer till pris så säger du, men bara så du vet, det är väldigt dyrt. Eller du säger bara, ja men någonting sånt. Och då kommer kunden vara förberedd på att det kommer vara dyrt. Så antingen kommer kunden reagera liksom, när du väl säger priset så kommer du få den här reaktionen att ja, men det var inte så farligt. Och det är grymt. Och får du inte det, men då kommer kunden i alla fall vara förberedd på dyrt. Och du har liksom lagt upp det så du kan enkelt ta hand om den objektionen. Eller du får fram den objektionen direkt. Om de reagerar med liksom, oh shit, det var jävligt dyrt. Liksom. Och då kan du hantera den på en gång. Ja. Nice. En snabb med Milan. Det är det. Annars var trevlig. Bra tonläge. Mata på. Målspel. Bra. Let's do it. Allt sånt. Jag är verkligen sämst på att blogga tydligen. Fast nej, det är jag inte alls det. Men we're back. Klockan är 4. Och jag äter min andra måltid för dagen. Vilket är potatis, kyckling och sallad. Och gurka. Massa möten idag med teamet. Med Milan. Joel. Angående 2024. Hur vi ligger till. Och så vidare. Hur vi ligger till med allting. Ekonomi. Kunder. Och så vidare. Typ det. Har inte hunnit plugga någonting. Det tänkte jag göra lite senare. Eller efter det här. Nu ska jag kolla på en Behind the Dairy. Steven Bader. Men sen kan ni få se mig när jag har måltiden. Kör vi en liten måltid. Jag kommer förmodligen gå över till engelska. Men alltså engelska, tänk efter. Visst, personlig utveckling är stort. Börjar på att bli stort i Sverige. Även liksom företagande, gå sin egna väg. Men sen när jag liksom blir, om jag sätter blåa. Jag ser ju mig själv att det blir det som jag kommer fortsätta med det här. Då vill jag inte vara så limiterad till svensk. Eller gå över till svenska. Eller engelska. Jag vill göra det nu. Bygga en engelsk bas. Jag vill gärna flytta utomlands också. Det låter, det känns bara mest nice med engelska. Kommer på en ny idé, ringer lite business, en helt, alltså helt ny idé, en app som en mjukvara, vilket kommer bli spännande. Så 4 stycken nya potentiellt en dag och minimalt med arbete. Skriver lite copy till B2B ads med till oss själva. För vi ska som sagt snart dra igång med, vi har en deadline på fredag nästa vecka, alltså januari 5. Läst mycket om på 100 million dollar leads idag även. Fått mycket insights om referrals och så vidare. Hur man liksom retain allting liksom. Man håller kvar kunder och hur man får recensioner eller är väldigt hypad. Jag känner liksom, för jag har ju gjort liksom, man tar 2 spalter liksom. Cons, pros and cons. Vilket som kommer gynna mig mest i framtiden. Och vad jag kommer känna ger mig mest värde. Och vad en målgrupp jag vill liksom nå ut till. Det är mest pros gällande engelska och mer cons gällande svenska. Visst, jag har ju byggt upp en ganska stark följarbas på svenska just nu. Det är ju bara det som gör mig lite kluven. Ska gå över till engelska. För då blir det ju också, Instagram kommer ju också bli engelsk. Men den liksom, den, jag känner typ ändå att, men som sagt, målgruppen 10 miljoner, engelska 1,2 miljarder. Så it's kind of a no-brainer for me. Because yeah. Man blir bättre, vi kan gå bredare inom våran SMMA-nisch och så vidare. För att
Ja, men jag känner att det känns rätt val. Alltså, men jag kommer som sagt slå upp en Notion-block och reflektera kring det hela. Så på nyårsafton så blir det förmodligen jag, Pontus och eventuellt Adrian. Laga lite middag här hemma, lite vin, beers maybe. Jag har som sagt varit utan både koffein, alkohol. Alkohol har jag varit utan väldigt länge, nästan 3 månader, 4 månader, om inte mer. Men läsk och koffein har jag varit utan i snart 3 månader också. 2 månader har jag varit utan koffein, kaffe, läsk, Nocco och allt sånt där. Så ingen läsk alls. Det enda jag druckit är såna festis sockerfri typ. Bara för att sometimes I want to. Men ja, det har varit riktigt nice. Men jag känner heller inte suget för både alltså alkohol, så lite ett vinglas. Vinglas är alltid nice. Det är just läsk och vin känner jag liksom ingen dragkraft till direkt. Och just därför känner jag liksom det är onödigt att börja med det igen. Som jag har min streak. Alrighty, alrighty. Dag 4 av Alain Says. Det har varit dåligt med filmning här nu, men vad vi gjort då? Tränat, ätit mat, kollat på Bond och pluggat och jobbat. That's it pretty much. Jag tänker förbi slutet på den här YouTube-videon. Så Pontus, så säger vi till alla tittare. Alla hundratusentals tittare ute. Och tack för att ni har kollat på den här videon. Glöm inte att tumma upp, kommentera, kombinera och gör det. Big Mac. Så tack för att ni kollade på den här videon och glöm inte gilla, kommentera, prenumerera, allt det där ni kan. Glöm inte trycka på Nikons länkar där nere. Och så ses vi i nästa video. Hej! Hej!